Att fotografera fåglar, det är något av det roligaste som finns. Därför är det inte konstigt att det blir fler och fler som går omkring med en kamera och teleobjektiv. Vi kommer ut i naturen, vi får frisk luft och vi har ett mål. Målet är att ta bra fågelbilder. Jag heter Jan Gustafsson och är naturfotograf från Tibro med fåglar som specialitet. Att någon gång ta en bra fågelbild, det kan alla som har en kamera med teleobjektiv. Men att gång på gång ta bra fågelbilder, det är svårt. För det behövs det mycket kunskap och stor erfarenhet. Den 28 och 29 mars kommer jag ha 2 endagarskurser på Hornborgasjön. Då kommer jag att dela med mig vad jag kan. Du kommer att få lära dig mycket om teknik och vad som krävs av dig för att du ska sätta dina chanser. Och jag lovar att kommer du på kursen kommer du bli en bättre fågelfotograf. Välkommen till någon av mina kurser. Anmäl dig gör du till Studiefrämjandet.